på Brännaborg på vårkalaset. Jag måste faktiskt ha samma historia ikväll som jag gjorde i morse. Det var ungefär 15 år sedan, kanske 14 år sedan, som jag spelade på Brännaborg senast. Men det är nog fan samma sak, att det var 14-15 år sedan vi spelade här. Och då så hade min kära kollega Mattias Järesten, som du har kanske känner till, köpt ett par nya fina aluminiumtrumstockar som han senare mer lånade ut till min trumslagare, batterist Patrik Forsten. Vad som hände var att spelningens sista slag så försvinner trumstocken. Någon såg att den for upp mot taket. Den återfanns aldrig. Så om det mot all förmodan skulle ramla ner någonting från taket, så vet ni vad det är. 400 spänn kostar mig. Här låter det handla om stålar. Martin. Här bak sitter Dante.